Manlio. Nästa gäst är 16 år. Han går på musikhögskolan i... Han går på musikhögskolan i Stockholm. Välkommen, Manlio Giordano. Tack så mycket. Du är född i Italien, men du är uppväxt i Norrbotten, det är så. Ja, det stämmer. Jag bodde i Italien sedan jag var 3 år gammal, men också flyttade till Kiruna, där bodde jag i år till 11 år sedan jag flyttade till Luleå, för att jag spelar piano och min pianolärare som jag hade bodde i Luleå, och det blev lite långt att resa från Kiruna till Luleå, så att vi flyttade dit. Hur länge har du spelat piano? Jag har spelat sedan jag var 3 år, så att det är 13 år nu alltså. Det har spelat, det är ganska lång tid. Hur kunde du veta så tidigt att du ville spela piano? Ja, det var egentligen det att jag tror egentligen att jag drogs ganska naturligt till musik. Jag vet inte. Fanns ett piano hemma? Det har väl alltid känts som en ganska viktig del musiken. Och, ja, det fanns ett piano hemma faktiskt. Men det måste ju ha varit väldigt stort för dig. Ja, visst. Men det gäller bara att komma upp på pianostolen. Så, ja, sen har man ju tillgång till tonerna. Ja. Du har spelat många konserter. Ja, det har blivit ett par genom åren faktiskt. Vilken har varit mest krävande tycker du? Ja, jag kan inte rangordna konserter så alls, för att jag tycker att som lyssnare, va, alltså alla lyssnare har verkligen lika rätt att höra musiken i det skikten är som allra bäst. Så du kräver det allra bästa från dig själv varje gång? Ja visst, för att alla är människor i publiken, och om det är en eller hur många det än är, va, så måste musiken vara så bra den kan. Vad tycker du om att bli kallad underbarn? Ja, jag tycker att egentligen begreppet är ganska... Ja, det passar inte min livsstil, det begreppet. Så därför att det är så olika vad man tycker om. Va? Det är klart, om jag är ett barn och någon tycker att jag spelar underbart bra, så blir det så här. Om de tycker det kanske, men... Jag har fått chansen att utveckla min musik, helt enkelt. Ska vi få höra det nu? Ja, varsågod. Och Manlio ska spela Johann Sebastian Bach. Det är Preludium och Fuga i D-dur. Varsågod, Manlio.